Vid Medfac använder vi PBL som pedagogisk metod. Och en central del av PBL är arbetet i basgrupp, eller studiegrupp som det också kallas på vissa program. Och eftersom ni därmed ägnar stor del av era studier till att samarbeta med andra, kan det vara bra att vara medveten om olika faktorer som påverkar arbetet i gruppen. Att vara medveten om dessa faktorer ger er möjligheten att ha aktivt ansvar för det gemensamma arbetet, jobba konstruktivt, bli mer effektiva och framförallt förstå vad ni kan göra för att nå djupare i er kunskap. I den här filmen kommer vi prata om gruppprocessen, eller grupputveckling, för att ni ska kunna förstå hur gruppen går igenom olika faser och påverkar ert samarbete. Det finns flera olika sätt att beskriva hur en basgrupp utvecklas över tid. Och den modell som vi kommer beskriva här är utvecklad av Susan Whelan. Och de flesta modeller liknar varandra, men det kan vara värt att även titta på andra modeller än just den som vi presenterar här. I den process som Whelan beskriver så går grupper igenom 5 olika stadier. Och det kan vara bra att känna till de här stadierna för att bli mer medveten om hur man får sin egen grupp att fungera bättre. De 5 stadier som Whelan beskriver är trygghet och tillhörighet, opposition och konflikt, tillit och struktur, arbete och produktivitet och slutligen gruppens upplösning. Whelan beskriver att man kan till viss del likna gruppens utveckling med den utveckling man också som människa genomgår från barnstadie till tonår, yngre vuxen och till slut ålderdom. I det första stadiet, trygghet och tillhörighet, så det är den fas som man ofta också kallas för smekmånadsfasen. Då brukar gruppmedlemmarna lägga mest energi på att inte sticka ut. Man vill hålla med varandra, man trycker konflikter under mattan och man gör liksom mycket för att det ska vara så trevligt att jobba tillsammans som möjligt. I den här fasen får man en del gjort, men man blir sällan väldigt effektiv och definitivt inte särskilt kreativ. Nästa fas är den fas som de flesta brukar tycka är ganska jobbig och kallas då för opposition och konflikt. I den fasen så brukar några gruppmedlemmar visa sitt missnöje med hur gruppen faktiskt fungerar. Och gruppen börjar då lägga både tid och energi på att faktiskt kritisera eller att diskutera hur man faktiskt arbetar eller vilka värderingar som styr gruppen. När och om man tar sig igenom den fasen av mer konfliktsökande period så når man ett stadie som då kallas för tillit och struktur. Och då har man jobbat sig igenom de konflikter som präglade den tidigare fasen. Och man brukar andas ut och man brukar då också ha hittat mer effektiva sätt att arbeta och man litar mer på varandra och man känner sig tryggare i sin roll i gruppen. Och det gör också att gruppen blir mer effektiv och får ännu mer arbete utfört. Om den här fasen fortsätter och gruppen mognar ännu mer, då når man den mest effektiva fasen som då heter arbete och produktivitet. I denna fas är alla gruppmedlemmar mycket trygga med gruppens arbetssätt, med gruppens medlemmar och de som har arbetat i en sådan grupp brukar minnas tillbaks på att det var en underbar tid då man faktiskt var ett riktigt effektivt och sammansvetsat arbetslag. Men ingenting är för evigt och definitivt inte på en utbildning där grupperna oftast byts efter 1 eller 2 terminer.
Och sista fasen då, som kallas för upplösning, kan präglas av en del motstridiga känslor i gruppen, där vissa känner stor tillförsikt inför att nästa grupp kommer säkert bli lika bra. En del kanske till och med har glädje över att faktiskt få gå vidare till en annan grupp, medan andra känner stor sorg och separationsångest inför att faktiskt byta grupp. Och alla dessa känslor kan vara viktiga att hantera under denna sista fas för gruppen. Det är ju väldigt roligt att vara basgruppshandledare och följa grupper i den här processen att mogna och gå igenom de olika faserna. Men det är inte alltid helt lätt. Jag vet inte vad du tycker. Vad är de största utmaningarna med att vara basgruppshandledare? Men jag tycker kanske framförallt när gruppen kommer in i det här med opposition och konflikt. För då märker jag att det finns jättemycket frustration i gruppen. Och det är inte alltid så lätt att lösa det på ett konstruktivt sätt. Så då brukar jag få jobba ganska hårt som handledare och hjälpa studenterna. Så det tycker jag är väl kanske den framförallt mest utmanande fasen. Själva. Jo, men och man märker också att studenterna tycker den här fasen är väldigt jobbig. Och man vill inte sticka ut, man vill förstås inte bli osams med sina studentkamrater. Så det här är en skrämmande och jobbig period. Själv är jag inte så konflikträdd. Jag hoppas inte att jag söker konflikter, men jag kan tycka att det nästan är jobbigast när studenterna inte kommer till den här fasen utan fastnar i den här första fasen av trygghet och tillhörighet. Då kan jag bli frustrerad att studenterna inte vågar lyfta på locket och faktiskt ta upp de saker som så uppenbart irriterar dem eller hindrar dem från att faktiskt börja arbeta effektivt. Ja, men precis, för vi vet ju liksom att när det blir lite, kanske inte konflikt, men ändå motsägelser i gruppen och man har olika tankar, framförallt om ämnena, det är då studenterna lär sig som allra mest. Så att, ja, jag håller absolut med om att när det bara flyter på, då kan jag undra om studenterna lär sig det de behöver. Så absolut, jag håller med. För det som är viktigt att komma ihåg är att det är omöjligt för en grupp att utvecklas och komma till en effektiv arbetsgrupp utan att ta sig igenom den här perioden av opposition och konflikt. Så det är en väldigt viktig fas eftersom man där får syn på sig själv, vilken roll vill jag ha, vilken roll har jag, och det är där man har möjlighet att faktiskt hitta de arbetssätt som fungerar just för den här gruppen. Och det går inte att göra det utan att man börjar gnida lite mot varandra. Ja, men precis. Och vi kanske ska vara tydliga med konflikt. Alltså, vi menar ju inte att det ska vara riv och slit och att det ska vara bråk i gruppen. Men ändå det där att man vågar ifrågasätta lite och fundera på, är vårt arbetssätt verkligen rätt? Passar det alla i gruppen? Och börja diskutera det. När man presenterar en modell så här med olika faser och olika steg så känns det ju som att allt går på räls och man går från ena fasen till den andra och till nästa. Och naturligtvis ser ju inte livet ut på det sättet utan en grupp kan gå fram och tillbaka i olika faser. Olika individer kan också röra sig på lite olika sätt så att man får ha förståelse för att den här processen är inte så strömlinjeformad som den låter när vi faktiskt presenterar det på det här sättet. Och vi vet ju av erfarenhet att många studenter jämför basgrupper med varandra. Och då kommer ni också märka att olika basgrupper är i olika faser under terminen, men också att de olika faserna i sig kan se väldigt olika ut beroende på gruppen och gruppsammansättningen, handledaren och mycket mera. Så bli inte oroliga för att ni märker att det funkar olika i de olika basgrupperna.
ibland kan jag utmana grupper och presentera den här modellen och fråga gruppen om vilken fas de tycker att de faktiskt befinner sig i. Och oftast är det så att de som uppenbart är i trygghet och tillhörighet, alltså den tidigaste fasen, de tycker själva att de är i den mest produktiva fasen. Så att basgrupper tenderar att överskatta hur mogen och hur långt kommen gruppen faktiskt är. Mm. Och det är också återigen då viktigt att prata om och ta stöd av er handledare för att diskutera och få hjälp i att identifiera i vilken fas är ni. Och också om det är så att det uppstår något bekymmer i gruppen, ta stöd av er handledare. De kommer aldrig kunna lösa era problem, det är jätteviktigt. Men de kan hjälpa er att ha en konstruktiv diskussion om vilka faser ni är i och hur ert arbete funkar. Så verkligen ta stöd av dem. Och enda vägen framåt är, som man alltid säger, att man måste faktiskt kunna prata om de här sakerna. Det är viktigt att i gruppen också kunna ha den här metanivån där man faktiskt pratar om själva arbetet och sätter ord på de tankar man har runt basgruppsarbetet, så att man inte enbart pratar om ämnesinnehållet utan också pratar om arbetssättet i gruppen. Absolut. Och det är en av de stora vinsterna med PBL, att ni tränas i att ta de här typerna av diskussioner. Så att det inte bara blir att ni har en massa faktakunskap när ni är klara. För även om ni kommer tycka att det är skönt att komma ut i arbetslivet och slippa basgruppsarbete, så kan jag berätta att hela arbetslivet är en typ av basgruppsarbete. Basgruppsarbetet tränar er på framtida arbete i olika grupper, olika team ute på era kommande arbetsplatser. Precis. Och med det här så önskar vi er varmt lycka till med ert grupparbete och att skapa konstruktiva samarbetsstrukturer. Lycka till!